Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Dagens cocktail då, Angel Face. Här har vi en skakad gin-drink med apricot brandy och calvados. En drink vars ursprung som så många andra är rätt okänt. Men igen, likt många andra, kan vi spåra den här så långt tillbaka som till minst förbudstiden, det vill säga 1920 till 1933. Men innan jag går vidare vill jag nämna att jag i slutet på det här avsnittet tar upp Angel Shots, eller Änglas Shot. En metod för kvinnor och män att uppmärksamma barpersonal på att man upplever obehag i form av sexuella trakasserier eller ofredande från en kund i baren. Men tillbaka till drinken. Drinken har skapats under 1920-talet, alltså ännu en drink skapad under förbudstiden och ännu ett bakslag för detta försök till alkoholförbud. Receptet finns upptaget i The Savoy Cocktail Book från 1930. Ja, det är Cocktail Book jag tar upp i vart och annat avsnitt och det här är inte sista gången. Och namnet då? Ja, som flera av de här äldre drinkarna är etymologin aldrig 100%. Men flest källor säger att drinken är döpt efter Abe Angelface Kaminsky, som var en ökänd gangster verksam under rätt tid så att säga. Hans vanligaste brott var att råna lönnkrogar, eller speakeasies som de kallades under förbudstiden. Vi kan väl gissa att han även hängde på sådana när han inte rånade dem. I filmen Planerat illdåd, Angelface på engelska från 1952, är en av rollfigurerna just Abe Angelface Kaminsky, och män spelad av en skådespelare. Drinken vi mixar består ju bara av 3 spritsorter, och det kan vara därför som både Savoy Cocktail Book och IBA anger att drinken ska skakas. Den behöver lite utspädning, som ju is ger i skakade drinkar. Jag tänker inte här eller någon annanstans för den delen ge mig in i diskussionen om skakad eller röd drink. Mitt råd om du tvekar: dela upp ingredienserna för drinken i 2 små drinkar och testa både skakad och röd. Sen gör du eller beställer du den du tyckte var godast, fast kanske inte samma kväll då. Eller ja, varför inte? Det är ju nu du kommer ihåg vilken du tyckte bäst om. Fast något litet objektivt kanske jag kan våga mig på för att ge mig in i debatten i något så här subjektivt som smak. En skakad drink späds ut mer än en röd. Ja, det är under förutsättning att du inte står hela kvällen och rör tills isen är smält, självklart. En röd drink är klarare än en skakad drink. Skakningen ger små luftbubblor och isflagor som grumlar drinken. Du kanske gillar den texturen, så skaka din martini av hjärtans lust i så fall. Du kyler en drink snabbast om du skakar den. Och vissa kan se väldigt coola ut när de står bakom bardisken och skakar sina shakers. Coolheten avtar rätt friskt när dubbelhakna kommer i självsvängning. Eftersom vi kör på originalrecept här kommer jag skaka min Angel Face. Vad kan vi säga om ingredienserna då? Ja, ginen vi använder här är av typen London Dry, och det räcker väl som information. Jag använder min favoritgin från Stockholms bränneri, deras Dry då. Men både apricot brandy och calvados finns ju en del att säga om. Speciellt som jag tror att Angel Face är den enda drinken i IBAs lista från 2025 som har dessa båda 2 ingredienserna. Jag kanske skulle kolla upp det innan, men Calvados, detta franska äppelbrännvin, finns ju en del att berätta om. Först och främst uttalet av drycken. Jag gjorde inte fel när jag uttalade S-et på slutet. Det kan vi tacka ordets spanska ursprung för. Drycken tar sitt namn från departementet Calvados i regionen Normandie och är likt konjak och champagne ursprungsskyddat. Så även om du jäser en cider på äppel och ibland päron naturligt, destillerar detta och sen lagar minst 2 p-fat, så uppfyller du inte de specifika kriterier gällande ursprung och tillverkningsmetoder som krävs för att få använda namnet. Nu inser jag att jag är pessimistisk som tror att ingen från departementet Calvados ser det här. Men om så skulle vara fallet tror jag att dessa har pejl på sin AOC-status utan min hjälp. AOC är då
Appellation d'origine contrôlée. Ja, jag tog hjälp av experter för att få uttalet korrekt. Så jag kan berätta att tack vare användningen av en stuntröst skadades ingen del av det franska språket under inspelningen. Detta blir ju extra sant om vi kan komma överens om att jag använder det svenska uttalet för Calvados. Jag gillar Calvados, så jag har stora förväntningar på Angel Face. Men jag känner det att den här videon blir alldeles för lång om jag ska klämma in 2 provningar och prata om Angel Shot som jag verkligen vill göra. Så jag bryter här och fortsätter i nästa video.